Klart. Ett. Två. Kör. Och de är i vägen. Ett Pontio Pilata Face, tre Crazy Man Oz. Fem Sharif, tre Crazy Man Oz är i ledningen före fem Sharif som fjärdes två Hambras Bon Jovi. Sen har vi duon 6 Falle Fora, 7 Dori. Bra start från tilläggen fick nummer 8 Make It Bore och 9 Vertigo NP som har tagit igen sitt försprång relativt snabbt. Invändigt om dessa nummer 11 Major Tom. 10 Cherokee hade en markplus i starten och galopperar nu återigen. Luckan är tillfället. Diskvalificerad nummer 10 Cherokee Josefin Ivehag. Lucka till fältet, sista häst som är den namnkunnigaste. Det är nummer 12, Ragamuffin och Linda Furåker. Fenometer, en 19,5. Långsamt tempo där framme. Tre Crazy Man och Malin Andersson leder. Pontio Pilata Face finns i ryggen. Sharif som första häst i ena spår. Allen Kranz Linda i tredje spår just nu med 6 Fader Fora. Har på sin insida nummer 2, Hambras Bon Jovi. Tredje invändigt för 7, Dori. Andra utvändigt, tredje utvändigt då för 8 Make It Bore. Fjärde utvändigt 9 Vertigo NP. 1000 meter, en 18,8. För ledande nummer 3 Crazy Man Oz. Då är Oskarsson på väg framåt via tredje spår med 9 Vertigo NP. Runda nummer 6 Fader Fora, nummer 9 Vertigo NP som finns som första häst i tredje spår. Finns nu som 4 med 800 meter kvar till mål för 3 Crazy Man Oz med 5 Sharif på utsidan, rygg på ledaren 1 Pontio Pilata Face. Framme som 4 nummer 9 Vertigo NP. Då har Carré även lyft ut nummer 8 Make It Bore som finns i tredje spår och förbättrar sig något. 1500 meter en 18,0 med 3 Crazy Man Oz i ledningen. Sharif på utsidan, Vertigo NP fortsatt via tredje spår. Pontio Pilata Face finns i ryggen. 500 meter kvar till mål. Vertigo NP går hastigt där ute i banan. Tre hästar i bredd med 450 meter kvar till mål. Oskarsson hukar sig bara bakom Dahléns Vertigo NP som har kopplat ett något litet grepp nu. Men hon svarar upp bra där invändigt med 5 Sharif. Då kastar Karelos nummer 8 Make It Bore i vida spår. Werder letar lucka bakom Pontio Pilata Face och alla har chans in på upploppet. 8 Make It Bore, 3 Crazy Man Oz, 5 Sharif, 9 Vertigo NP. Mitt i banan även nummer 11 Major Tom, 8 Make It Bore, 11 Va Major Tom och Tova Bengtsson. Your tongue against my neck. Do you like my style? Have you seen my shoes? 'Cause they've been ripped to shit from walking the world for you.
through a bird. Rings made mirrors of the earth.